Man kan ju såklart starta den utan luftfilter. Så ser man ju om det bolmar mycket. Mm. Ska vi göra det? Ja, vi gör det. Det måste vi göra. Nu är vi här dag två. För jag blev lite osäker och kände att jag måste göra om komptestet här på cylinder 1. Så att lite bonus. Vi tar det en gång till och ser ifall det faktiskt är så dåligt som vi tror. Sätter du dig bakom ratten igen? Ja. Får vi se. Oljan borde ju ha runnit ner nu, tänker man. Det måste nu. Ja, det har den gjort. Det har ju gått ett helt dygn. Så, nu ser vi här. Tack. Intressant. Det är någon sorts mellanting faktiskt. Jag vet inte om det kan det vara lite olja kvar fortfarande så här långt efter. Vad tror du? Nu är det 7. 7? Jaha. Och vad hade vi på första mätningen? 4,5. Ja, 4,5. Och sen hade vi 10. 10 med olja. Och nu då 7. 7. Vad tror du? Ja. Svårt att säga något vettigt faktiskt. Ja. Jag vet inte. Det kan vara att inte riktigt drog åt testslangen här då. Och sen att den gick upp till 10 då med lite olja i. Det är möjligt. Det är ju fortfarande, 7 är ju fortfarande för dåligt. Mm. Så det är ju inte bra. Och det stiger ju uppenbarligen mycket med olja. Så att det är ju tecken på slitage i cylinderloppet. Men ja, 7 är ju mycket bättre än 4. Ja. Ja. Intressant. Och full gas. Kan vi ha missat att ha full gas förra gången? Eller har du haft det varje gång? Nej, missar vi ingenting. Nej, jag vet inte. Nej, men jag tror faktiskt inte det. Jag Nej. Tror inte det. Jag vet inte om det gör så stor skillnad heller. Nej, tveksamt. Vi hade ju en bonustanke. Vill du förklara den, Peter? Du kom på en grej till. Ja, det var ju det där om vi skulle kolla, jämföra den här vevhusventilationen på den här motorn med den gamla Just det. Motorn och se om det är någon skillnad. Om den, för den här... Den här har ju uppenbart en sluten vevhusventilation. Ja. Eftersom slangen går upp i luftrenaren. Ja. Och då är tanken att den ventilerade luften då ska ju sugas in här och förbrännas igen då. Och ut genom avgaserna. Just det. Och annars om den inte hade haft det så hade det liksom bolmat rök i motorrummet. Ja, men det kan du göra om motorn är så pass dålig så att, vad ska man säga, att kompressionen inte fungerar som den ska riktigt. Mm. Att det är väldigt otätt i cylindrarna, eller mellan kolv och cylindrar av någon anledning. Då kan det ju bli så att det bolmar ut. Och då kanske man då med en sån här sluten vevhusventilation så märker man det mindre än om det är en helt öppen. Det här är ju lite teorier. Ja. Det borde fungera så. Och det var ju en tanke med det, för den här motorn, det är ju en blå V4. Och den blåa V4:an är ju inte riktigt original. Den här bilen är en relativt... den är mitt i 68s produktion då. Och någonstans under 68 bytte de från silvermotor till blå motor. Och silvermotorn har då ett öppet däck då, cylinderdäck med öppet ner i kylkanalerna. Så det här är en lite annorlunda konstruktion. Det har ju inte med vevhusventilationen att göra, men vi funderade på om det var så att det via av någon lagstiftningsanledning blev sluten vevhusventilation till 69 års modell eller något sånt. För det var så det blev på Volvo nämligen. Ja, Volvo kom med det 69 enligt uppgift, men det är ju också, det tangerar ju också B20 och det kan ju ha bara med det att göra möjligtvis. Mm. Men jag har ju sett motorer med öppen vevhusventilation som är väldigt dåliga. Mm. Och då kan det bolma ganska mycket. Mm. Och då blir det ju ganska uppenbart liksom, att det är ett uppenbart att motorn inte mår bra. Och i så fall att det är främst i, ja, vad ska man säga, botten av motorn då. Alltså inte i topparna. Ja. Men ska vi snoka lite på din gamla, på originalmotorn och se om vi kan se? Det kan vi göra. För skojs skull. Vi kollar, den står ju här borta. Ja.
Här har vi den. Tackar. Ska vi se, vad satt den nu? Den satt på... Där är ju likadan anslutning, tror jag. Mm. Här är ju på båda sidorna. Ja, och det är det inte på den andra, menar du? Jag tycker mig inte minnas att det är det. Nej. Men här är i alla fall anslutning för sluten vevhusventilation. Får man visa. Annars hade det inte varit öppet här uppe. Vi ser ju inte det utan luftburken, för det är ju luftburken sen som det går in i. Mm. Ja, de skulle ju inte kunna liksom ha någon anledning att ta vägen någon annanstans än in i luftburken. Nej, det känns konstigt att det skulle vara här. Och det här är ju inte heller något. Där är ingen ventilation på. Med något. Och locket är likadant som det är på den andra. Mm. Så det är nog sluten ventilation på den också. Så då hade Saab det tidigare än Volvo, kan man säga. Ja. Sen vet jag inte om det var redan från 66-67. Att, inte. Att Ford hade det redan. Från början på V4. Mm. Sen även V4 är ju en lite modernare motor kanske än... Ah, den är ju ungefär lika gammal som B18, så det kan man nog inte säga. Mm. Men ja, det är en annan konstruktion i alla fall. Ja. Och den är ju också designad i USA, delvis. Det är ju något samarbete mellan amerikanska Ford och tyska Ford. Mm. För den har en hel del släktskap med Windsor V8 också. Och det är ju en amerikansk motor. Så det är möjligt att de hade andra avgaskrav i USA också. Så att de... Ja, det har de ju varit rätt tidiga med där. Kalifornien har ju länge haft stränga krav. Mm. I alla fall från tidigt 70-tal. Mm. Man kan ju såklart starta den utan luftfilter. Så ser man ju om det bolmar mycket. Mm, det kan man göra. Ska vi göra det? Ja. Vi gör det. Det måste vi göra. Då blir det en bonus på bonusen. Ja. Vi skruvar i stiften. Ja. Okej, då ska vi se. Då lyfter vi av den här. Det var enkelt. Jo, men det var ju på båda sidorna. Ja, det är det ju faktiskt. Det går en kanal här. Ja. Så den går upp. Här går vevhusventilationen upp via den slangen och runt och sen genom det här grova filtret där då. Men vi tar och tittar om det bolmar. Ja. Så vi kikar väl. Ja, ska jag inte... Jag lossar på den helt enkelt också. Om du är... Ja. Jag tror inte att den sitter så. Så, nu så. Den är ju mindre där. Ja, men det lite. Var den på andra motorn också, tror jag. Ja, konstigt att man gör en sån grej. Mm. Eller så att man inte kan koppla fel kanske, jag vet inte. Vi får lista ut det, tänka lite. Men då startar vi och så tittar vi på de här öppningarna och ser om det kommer en massa avgaser där, typ. Man ju som tusan. Det gör det, ja. Ja. Såg du det också, eller? Ja, jag såg att det bolmade väldigt mycket, men jag såg inte riktigt var det kom ifrån. Ja, det kommer jag satt i bilen från det hålet, allting. Ja. Inget där. Nej, okej. Jag undrar om det är någon annan. Vad är det annars då? Den går ju ner, den går ju inte in i... Ja, men det måste väl vara en anslutning in till insuget på något sätt. Det är ju på insugsgrenröret här. Ja. Så det är ju konstigt. Men hur som helst så ska det ju inte vara sånt... Nej, det ryker jättemycket här. Ja.
Och jag vet inte riktigt varför det bara är en koppling här och varför den dryker där. Men en lite konstig grej är ju att den... Nej, just det. Så var det ju inte. Nu tänkte jag fel. För det är ju den som går, slangen som går upp i insuget. Den. Ja. Ja. Ja, det är ju den. Nej, den ja. Ja, ja. Den går upp i insuget. Och då, men då är det ju den som är virusventilationen. För den ska ju suga in precis. Men, ja. Men då är vi ju där. Då stämmer ju teorin egentligen. Ja. För att eftersom det... Slutar ventilation så ser man inte det om man inte tar bort. Nej. Ja. Och då ser man det. Och då ryker det jättemycket. Ja. Ja. Det kanske har rykt lite grann. Att det inte har återcirkulerat allt möjligtvis. Ja. Men för jag vet inte om du har tänkt på att den har rykt någonting eller... Inte motorrummet. Nej. Men det här var ju... Så det, teorin stämde helt enkelt. Ja, den gjorde ju det. Och ja, det var ett lyckat test, men kanske inte så lyckat egentligt resultat då. Nej, vi har flera saker som talar för dåliga kolvringar kan man säga. Ja, både... eller om det är rent av är värre än, alltså att det är någon... Ja, hål i en kolv eller stor skada i kanten på kolven. Ja, eller precis. Ja. Det hade jag på min PB, B16-motorn, där var det stort. Liksom ett stort hack i kanten på kolven. Mm. Jag antar att det är på grund av spikningen och sånt. Ja, jag har också sett det på någon gammal Volvo-motor. Ja. Eller så när jag plockat så här. Det är ingen vacker syn. Men, choken funkar. Jo. Ja. Jag har sett nu, den håller sig stängd nu medan den är kall. Jag står och tittar lite på den när du... Ja, ja. Fint. Startade den. Ja. Så att, Sen vet jag inte om den öppnar sig. Den blir varm, det har jag inte kollat på. Nej. Ja, men då så. Då vet vi det. Då vet vi ytterligare lite. Då vet vi att motorn är slut. Ja, typ så. Nej, så riktigt så... Men det är väl spännande. Det blir ju mycket mer video på detta såklart. För då måste vi ju kolla hur det ser ut. Så ja... Kom gärna tillbaka så får ni se lite mer av den här trasiga V4-an. Det blir kul. Det blir väldigt kul. Ja, det blir kul att göra video men inte annat. Det är ju kul för oss i alla fall. Hoppas det är lika kul för er som tittar. Skål! Trevlig helg tänkte jag säga för det är fredag nu men jag vet ju inte vilken dag du tittar. Men ha det så fint. Vi ses i framtiden. Hej då! Hej.